Varje julaftonskväll så lastar tomten och hans älvor säckar fyllda med paket till barn i hela världen. Tomten och älvorna är jätteexalterade. Rudolf stampar otåligt i snön. Han kan inte vänta på att börja att flyga. Han kan inte vänta på att börja att flyga. Han kan inte vänta. Upp, upp och iväg! Bjäller klang, bjäller klang, hördes dingeldång. Flingor som vibblar om i munter vintersång. Följ oss ut, flacken travar på. I hans spår, vår släde går, där höga furor stå. Bjälleklang, bjälleklang, hördes dingeldång. Flingor som virvlar om i munter vintersång. Hey! Följ oss ut, flacken travar på. I hans spår vår släde går, det höga furor stå. Bjälleklang, bjälleklang, hördes dingeldång. Flingor som virvlar om i munter vintersång. Följ oss ut, flacken travar på. I hans spår och släde går det höga furustår. Jag vet, vi saknar stjärnan. Här är den, mamma. God jul önskar vi er alla. God jul önskar vi er alla. God jul önskar er alla och ett härligt nytt år. En tid för att bry sig, en tid för att dela. Och det är den underbaraste tiden på året. God jul önskar jag er alla. Vara snäll. Och det är den underbaraste tiden på året. God jul önskar jag er alla. God jul önskar jag er alla. God jul önskar jag er alla. Låt mig hjälpa dig här. Jag hjälper dig att röra. Och tack min herre. Och det är den under.
underbaraste tiden på året. God jul önskar jag er alla. God jul önskar jag er alla. God jul önskar jag er alla. Låt mig hjälpa dig här. Jag hjälper dig att gräva. Du växer så snabbt. Och det är den underbaraste tiden på året. Vi hämtar varm choklad med marshmallows i. Här har du en kopp som värmer din kropp. Och det är den underbaraste tiden på året. God jul önskar vi er alla. God jul önskar vi er alla. God jul önskar vi er alla. Och ett härligt nytt år. En tid för att bry sig. En tid för att dela. Och det är den underbaraste tiden på året. Hej barn, det är lördag. Vet ni vad det betyder? Klassdag! Yay! Iväg går vi till marknaden. Iväg går vi, nu är det dags att äta gott. Glass såklart. Choklad och jordgubbar. En till dig och en till mig. Så många som vi kan smaka. Vänta så får ni se. Glass, glass, glass. Vår favoritdag. Älskar du också glass? Kom följ med, ta en glass. Glass, glass, glass. Vi älskar legoglass. Älskar du också glass? Får vi höra ett yeah, yeah! Mamma, kan jag snälla på chokladglass med strössel? Självklart! Och vanilj med jordgubbsås till mig! Det låter smaskens! Glassmannen, glassmannen, du är den bästa glassmannen. Kan vi få vår favoritglass? Jag hoppas att vi kan. Vanilj med jordgubbar, det vill jag ha. Den är till mig. Och jag vill ha choklad med strössel, tack. Glass, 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 vår favoritdag. Älskar du också glass? Kom följ med, ta en glass. Glass, glass, glass. Älskar legoglass. Älskar du också glass? Får vi höra ett yeah, yeah! Hej mamma, pappa, vill inte ni ha glass? Jo, det hade ju varit gott med lite glass. Glassmannen, glassmannen, du är den finaste glassmannen. Nu vill vi ha lite gott, mamma och pappa. Vi kan dela en cookie dough, bara en skopa i en stup. Är mer än nog för oss och jättegott. Glass, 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 vår favoritdag. Älskar du också glass? Kom följ med, ta en glass. Glass, glass, glass. Vi älskar legoglass. Älskar du också glass? Får vi höra ett yeah, yeah! Några barn, det är hemgång. Tack mamma, pappa, för den bästa dagen någonsin. Har ni alla kul i lekparken? Ja! Det är ett bra svar. Att säga ja är ett bra sätt att hålla sig glad. Ja! Det är ett ord vi alla vet. Det är ett enkelt ord. Om vi säger det och om vi menar det kommer vi
ha en bra dag. Låt oss prova, skulle du vilja åka kana idag? Ja, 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 vi vill åka kana idag. Ja, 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 vi älskar att åka kana. Ja, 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 vi älskar att säga det. Ja, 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 det är dagens bästa ord. Det är ett ord vi alla vet. Det är ett enkelt ord. Om vi säger det och om vi menar det kommer vi ha en bra dag. Låt oss prova. Vill ni att vi ska gung, gung, gunga idag? Ja! Det är ett ord vi alla vet. Det är ett enkelt ord. Om vi säger det och om vi menar det kommer vi ha en bra dag. Låt oss prova. Skulle du vilja att klättra klätterställning idag? Ja, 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 vi vill klättra. Ha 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 ha!